Välkommen till Katrat, idag kör vi GTA, Fortnite. GTA, kom igen. Fortnite. Vad heter det? Jag startade en video precis. Trodde att jag spelade, gjorde jag inte. Nu startar jag videon en gång till. Tredje gången. Nu hoppas jag på att jag spelar in. Och jag letar efter grillar. Grillar letar vi efter. Jag ska ha 6 grillar. Så ska jag få den här jävla ryggsäcken. Den här gubben, han har ju i videon. Jag kanske går lite för fort fram nu. Ja. Vänta, nu har jag glömt bort vad fan vi går. Vad var det som gick för fort fram? Ja, det har jag glömt bort. I alla fall. Jag glömde bort vad jag skulle prata om. Fuck också. Jag glömde bort allting. Just det. Nej. Det var inget. Fan också. Ja just det, grillar. Så här. Grillar. Jag letar efter grillar för att det är en källa som man ska fråga. Ah, det är en jävla grill. Jag ser den där 2 av 7. Ja, svårt att hitta grillar. En gorilla. En gorilla. Jag vet inte vad jag skulle säga. Fan vad jag skulle säga. Det var någonting jag skulle säga, sen så glömde jag bort det. Fy fan vad jag gör nu. Helvete fanskap. Ja, jag har gjort det. Det är ingenting jag kan göra åt. Vad fan vad jag skulle säga. Ja, det vet jag inte. Ja, jag vet inte vad jag skulle säga. Det är ju mitt fel. Helt dåligt. Ja, fan. Jag tror jag körde Team Rumble förut. Än också varför jag fick en kille som hade dött stenhårt. Och nu kommer stormen så jag tänkte att ja, men det är Team Rumble. Jag kan nu spåna. Men nej, det kan jag inte alls. Det är inte Team Rumble. Det är fucking solo. Ja, ja. Nu bara för att starta en vin så har jag hittat 2 stycken grillar på. Och en match. Jag tror att det finns en grill här någonstans. Alltså jag skickar fullständigt mitt liv just nu. Behöver bara, alltså, i spelet. Jag vill bara hitta grillar. Grilla, gorilla. Hon är en gorilla. Köper. Ta inte illa upp om det heter gorilla. Jag har ingenting att säga så lite så. Och jag har käften nu. Så här. Flyg upp där. Flyg här. Hoppa upp här. Hugg här. Gå in här. Ta den där. Trodde att jag skulle ha lyfta in. Det var det. Upp den där. Där, perfekt. Drick skiten. Spring iväg. Och så jävla fan. Nu springer vi, springer från pepparkakorna. Nej, jag ska hålla käften. Jag kanske inte ska hålla käften, men jag ska inte sjunga, för låter för jävligt. Hoppa in här. Och sen så flyger vi till... dit. Du. Nu är vi tillbaka. Så, ja. Då är vi här. Då var vi här. Gubb här. Och så... kolla vem det finns en grill. Det finns absolut inte en grill här uppe, fan trodde jag. Då måste jag vara. Nej, jag skulle med bollen i typ idag. Jag kommer ihåg att köra. Ja men du, jag kört nog för mycket GTA, det är det. Jag skiljer på GTA. Nej, det var inte okej. Nej, sluta. Nu jävla fan ska du få stryk. Och jag kan inte se aset. Jävla fucking fluga. Var har vi grisen? Grisen. Var har vi grisen? Där har vi grisen. Ska du dö? Du ska slaktas! Du ska slaktas av mig, din jävla fan. Men vad fan är det här? Nej, så kan jag inte ens edita. Jag ska ha den där. Nej. Vad håller jag på med? Ditt arsle, vad fan flyr du? Stod ju och sköt på mig innan. Där, jag har en headshot. Du kan få stryka någon annan. Ja. Stryk, han ska få stryka av honom. Ja, jag ska ha köpt. Nej, nu måste jag dra. Jag får bygga upp mer och hoppa. Hoppa. Jag hoppar och studsar mitt ben studsar över. Jag vet fan.
jag ska skaffa dit. Nej, jag vet inte fan. Och jag vill raka personen på mig, de skjuts där borta. Ska jag pusha? Ja, det borde vi faktiskt göra. Och jag vill hoppas att det finns. Ja, men det fanns dricka, det är ju nice. Nu gör jag till mitt vapen kom. Nej, den kom på den sidan, nice. Då tar vi gubbarna. De stod på fighteres ju. Jag vill också det här på kostet. Jag vill också. Visst gör jag vill också fighta så då jävla fan ska vi fighta. Hoppas på att han inte har en ny sak. Det hade han. Din jävla fan. Precis jag sa att du inte skulle ha hade du. Din jävla fan. Nej. Gå runt med den där nya shotgun. Nej, den gillar jag inte. Den gillar jag inte. Typ fuskar jag med den tycker jag. Nej, fuskar ju inte med den. Alltså den är ju fan är stark. Och den där skostormen jävla den. Den är ju här alltså. Nu måste jag bara göra den här liksom bara pop. Kände jag mig kattrat liksom. Boom. Kan han höra mig? Kanske. Det har jag ingen aning om. Skit för fullständigt idé. Det är nice att få. Kul för honom. Där har vi ett par personer. Okej, eller? Oh, den där skulle vara kul att skjuta ner. Ner med det jävla arset! Oj, han tog ingen damage. Förstås, det gjorde han inte. Det gjorde han inte. Get Darwin, jävel. Åh, den där kommer dö, den kommer dö! Oh, fuck också. Helvete. Jag hade hoppats på att han skulle dö ju. Den sitter fast i marken, man. Ja, jag hoppas det. Jag tänkte att om de skjuter på sidan eller från väggen, för ingen kommer komma därifrån. Där har vi en jävla arsel. Du vet vad vi pushar. Nu jävla fan ska de få stryk här. Åh nej, det är en han. Det är en sån. Det är en sån jävel. Han kan edita snabbt. Det kan inte jag. Inte så jävla. Gotcha! Ah men du, han är ju så jävla bra alltså. Ah, tack du för att du dog. Nice hörni, det går bra idag. Det går bra, det går bra. Jag kommer förlora det här ganska stort. Men det är väl bara att tänka positivt och tänka negativt och tänka att vi ska förlora. För det... Då... De vinner, de vinner. Oh, just det, jag har ju en jävla campfire. Campfire, campfire. Och nu kommer stormen och det tänkte inte jag på. Fan också. Jag får ingenting. Den där är inte värd om jag bara gör 2 HP på den här. Du, ditt arsle. Anfaller du mig? Din jävla fan, kommer jag dö bara för att jag såg så. Ah, stormfan. Tack för att du sköt den där. Ja. Gå in i din lilla... Wooh. Jag byggde in mig själv från alla dig. Nej, jag ramlar ner där, tralla nej. Hade vi det här vapnet? Hade vi det där vapnet? Den är död. Thank you.
pushar, jag kan fly nu. Jag flyr! Hej då! Jag pushar sen, okej, här var en person. Jag är inte här! Pusha, skjut mig fan inte den jävla fan. Ska du få svag? Ska fan inte titta på mig ens. Tittar du på mig? Ja, du tittar på mig. Jag flyr igen. Fly! Jag har inga gliders. Ditt arsle, din jävla kuk, fan! Nej! Nej! Fan, jag ska inte ha flytt. Attan! Så mycket HP hade han. Attan, så såg ut som ett. Jag tänkte, vad fan. Åh, han hade guldvapen. Fan. Gjorde du klart challenge nu? För det vore nice. Det vore faktiskt nice om jag gjorde klart den. Oh! Vill ni att jag ska köra... Vad för spel vill ni att vi ska spela på den här kanalen? För de ni har att välja på, det är The Crew, Minecraft, GTA, Fortnite. Det är de jag spelar för tillfället. För det mesta. The Crew är så här en gång i månaden. Minecraft är typ en gång i veckan. Fortnite är också typ en gång i veckan. GTA är varje dag. Mm. Finns inte det en grill här nere? Nej, det finns en toalett där nere. Eller? Mm, där borta fanns ju skitmånga. Vi landar där igen. Ja, vi kör på. Vi landar borta igen. Okej, hörni, då ses vi när vi är framme då. Hej då. Då var vi här. Då var vi framme. I pizzerian ska vi beställa capricciosa. Oj, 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 oj. Då hugger vi sönder den här skiten. Och hittar inte ett skit. Då letar vi efter nya vapen. Efter nytt ställe. Ja. Okej. Jag gillar inte den vapen. Jag kan. Man kan få ett par kills med den här. Det är ju sant. Men jag tycker att den är OP. Så jag använder inte den. Jag använder inte mig av den. Om jag hittar en annan shotgun förstås. Men om det är en grå pack. Jag tar den här. Blå. Pampa tar jag inte heller upp. Det tycker jag är skitvapen. Jag älskar det förut innan den. Nya shotgun kom ut. Vad kommer den där skiten för? Skitkonstigt ju. Vem fan har bitsmålet? Oj, så jag måste göra daily. Nej, har jag gjort dagliga tjänsterna? Kanske jag har gjort. Ja, det är ingenting jag minns. Mitt minne, hörni, det är... Som att säga till Nanka, säg hej. Nej, mitt minne är bajs. Men kan jag få ta upp? Tackar! För fan. Ja, förlåt för jag fucking spår. Det var inte mitt fucking fel. Okej. Okay. Ja, men vad fan, jag ska ha käften. Okej, okay. Var i helvete? Golv, den, nej, jag har inte varit golv, fan också, men jag glädjer sig, oh. Oh, du skjutade mig, ditt jävla fan, asså, nu ska jag få spö. Bra, du bygger sig, ska jag bara ta lite lugnt här bak. Kom inte hit, det luktar skit, för du är jävligt äcklig. Nej, du. Tjena på det, flickan! Vad ska du göra idag? Jag ska vara tyst och sitta stilla och vara tyst. Åh, vad fan har hänt här? Jag tror först att det var stort jävla huvud, men jag tror det är bröstkorgen. Bröstkorgen? Inga korgen man ligger i? Nej, jag får käften. Här har ni bröstkorgen, sen kommer benen, korgen. Ja, jag hoppas att jag inte förstår. Men jag menar bröstkorgen. Säger man så? Det låter ju konstigt. Ja, det är i alla fall hela den här grejen. Magen och, nej, bröstkorgen, det är bara den här skiten i och för sig. Fast det här är magen. Ja, men... Tyst. Jag åker upp, jag är en raket. Är det där en robot? Jag landar på roboten.
Jävlar vilken stor robot. Tjena på dem! Tack, jag trodde jag skulle dö. Tjenare! Det ska jag döda. Jag vill döda. Jag vill döda. Jag vill döda. Nu ska vi döda. Nu jävlar fan, jag ska få stryk. Jag ska få stryk. Han ska få stryk. Han ska få stryk. Vänta, varför har vi de här? Jag har den här jävla pickaxen. Varför har vi den? Jag vet inte, jag hade den förra matchen. För att jag skulle göra challenge, jag stod där. För fan. Nej. Nej, jag är skitlig. Pushar vi. Kanske vi gör det. Jag frågar, hur fan kan den där lilla roboten bygga allt det här? Det är ju sjukt. Det är sjukt. På riktigt alltså, det skulle ta hela... Det skulle ta sjukt lång tid för människan att göra det. Men det där är inte en människa, det är ju klart och tydligt att det inte är någon människa. Kan jag åka ner här? Ja, det kan jag för fan. Men vad är det som blåser upp? Är det de här jävlarna? Kan jag åka in i den här? Ja, det är ju bara inte kan det. Fan, skulle jag kunna göra det för? Ja, det är ett konstigt faktiskt. Just det. Ah, ja, de har åkt ner. Förstås, de har åkt ner för att den här ska kunna... Det ser ut som en sån där glider som... Det ser ut som en sån där som man kan få grejer ur. Och därför jag landade på den på första början, men nu... Ah, vad fan håller jag på med? Förstör den stora fina roboten. Ja, förstör den stora fina roboten. Hallå. Ah, han ska få smaka på mitt vapen. Kanske döda mig, men du får smaka på mitt vapen. Smakar nog ry och massa skit, och smakar inte gott. Nej, nej, smakar inte på det. Nej, jo, det är en jävla ska smaka på mig. Vänta, vad fan, jag har ingen glider, hon håller på mig. Nej, jag vet inte, jag bara bygger något. Jag bygger något jävligt dumt. Jag vet inte vad jag håller på med, hörni. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag fattar inte det här. Vad håller jag på med? Okej, jag vet vad jag ska göra. Och jag... Jag vet inte hur jag ska vinna, men jag vet inte hur. Jag har vunnit. Inte många gånger i alla fall. Två. Inte. Alltså, solo. Ja, det är inte så mycket. Hoppa ner här. Hoppa upp där. Ta upp det där som inte jag behöver. Kasta ut skiten. Ja. Tänka igenom vad fan håller på med mitt liv, sen så kommer jag på just att spela och så tänker jag lite till, tänker jag vad fan ska jag göra till Fortnite för, jag tycker det är skittråkigt. Just, nej, inte tråkigt, jag har ingen lust för det bara. Heller så GTA, nej, jag har inte heller lust för det. Fan, det är mest pengar på GTA just nu, så jag tänker att man måste ju köra GTA. Men jag orkar inte. Jag orkar inte. Och jag måste ha 500. Jag ska kunna fixa missiler på min flygande bil. Men det kostar sig också direkt efter att jag ska fixa. Här hittar vi ett vapen. Vad fan tror du annars skulle vara? Ah, vi hittar... Jävlar hörni, jag vet inte vad det här är bara. Jävlar hörni, vi hittar fan en godisautomat. Det är sen som man stoppar in 10 öre liksom, så kan man inte hitta en jävla lycka på oss. Jag vet att det finns en ingång precis här, så därför vi gör så. Jätteonödigt, jag förlorar massa tid på det där bara. Massa vet jag inte. Tid förlorar jag. Nej, fan, jag vill pusha någonting, vad fan är det? Det finns ingenting här! Det finns ingenting här! Vad är jag på väg? Jag vill pusha någonting. Fan, alltså, jag vill pusha någonting, vad är skiten? Var är bajskorv, var är ni? Jag vill inte se en parkour, för ingen håller... Det är liksom en sån sak, det är en sak. Till sak. Nej, jag vet inte hur jag gör. Jag står så massa material på bajskorv.
Spyr din jävel, ska du få stryka? Okej, det var ingen. Fan, jag tror han satt med ett sig. Mellan sig. Ja, jävlar du. Då är det bara att springa. Eller flyga. Men spöke, spöke. Oj, jag springer, springer. Spöke. Spöke lovar. Spöket springer i lovan. Spöket springer i lovan. Därför är det spöket lovan. Okej, jävligt tråkigt. Ja, jag vet det. Gjorde du skämt och jag vet inte fan vad jag gjorde. Man ska inte såga allting. Där har vi en jävel! Ska du ha stryk eller? Ja, ska du ha stryk? Ska du ha tårta nu? Nej, skit i tårta. Tårta blir bara socker. Sen om ni marsipan så är det bara äckligt. Eller, det är min åsikt. Jag tycker att marsipan är äckligt, men det är ju... min anledning av jag min egen pris. Ditt jävla kött. Nej, men nu flyr han ifrån mig. Men precis som jag sa till dig att du inte skulle göra. Nu är det därför ska du inte fly. Nej, vad gör han? Flyr den jävla fanen. Ja, fighter! Jag älskar att slåss. Det är så himla... Då är båda två. Nej. Kalla på dig! Ditt jävla arsel. Ditt jävla arsel hade det jävla pissvapnet. Jag hade fan kunnat skjuta dig om jag hade mitt jävla rätt vapen. Pissvapen i hand. Fan. Ja, hörni, det blir slutet. Ja! Då vet jag hur den ser ut. Det är mycket coolare än de jag har nu. Fan, det är mycket. Det är såklart det ska vara här. Tänk om pickaxen låser där på ryggen. Ja, men det vore faktiskt coolt. Men då hade man inte kunnat ta någon väska för sig. Det är så faktiskt. Ja, men glöm inte att likea, prenumerera och skriva någonting gött. Så ses nästa gång. Hej då.